Jag heter Thomas Nordström. Jag är konstnär och jobbar framförallt med offentliga gestaltningar, utsmyckningar i olika sammanhang. Skola, sjukhus, fängelse, torg ibland. Alltså inte bara det här projektet, men i många projekt så har jag jobbat just med konstverk som har flera funktioner. De fungerar kanske i första hand som ett associativt konstverk, men också att det kan fungera som en lekplats, en mötesplats. Så även här så tänker jag att det inte bara är ett konstverk, utan det här är ett konstverk som man kan använda. Man kan sitta här, man kan mötas och man kan leka om man vill. Sen när man gör ett projekt så vet man ju aldrig riktigt, kommer det bli så där som man hoppas, eller kommer man använda platsen eller konstverket på något annat sätt? Ja, det började med att en person som heter Fredrik Drotte ringde mig 2005 och frågade om jag ville ta mig an ett uppdrag att rita en fontän för torget i Österåker. Och det ville jag väldigt gärna göra. Så det kändes ju otroligt kul. Sen tog det 6 år från början till att den väl stod där. Vilket var en ganska lång tid i mitt perspektiv. Torget i Österåker centrum har en ganska blandad och lite spretig karaktär med byggnader från väldigt många olika tider. Och min lösning på det var att jag tänkte att jag gör någonting som förhåller sig väldigt fritt till det här sammanhanget. Och precis som en klassisk fontänskulptur så är det här också någonting som mer har landat här. En annan del av sammanhanget är att Österåker är en skärgårdskommun. Så det var ju en viktig del för själva tematiken. Där min idé byggde just på att förhålla mig till skärgården. Och man kan säga att fontänen är en slags stiliserad skärgård. Med organiska former men ändå geometriskt stiliserat. En slags arkipelag med en formation av öar, skär. Och ibland så är det väldigt stillsamt sprutande och ibland så får de liksom lite större utbrott. Så att själva vattenspelet har ju en dynamik och lite grann som ett skådespel, tänker jag. Ett annat verktyg för att få fontänen att fungera väl året om är att jobba med ljus. Så att fontänen är inte bara belyst utifrån utan fontänen har ett integrerat ljus kan man säga. Så att samma ljus som belyser vattenstrålarna sommartid belyser vintertid en slags huvar i plast som man då i oktober när man stänger av vattnet så sätter man på de här huvarna som då fylls med ljus och som också ändrar kulör. Jag ska också säga att ljuset och programmeringen av ljuset är gjort i samarbete med Mikael Halbert som är ljusdesigner. I det här fallet var det ju otroligt kul första gången vi fyllde på vatten och vi för första gången kunde sätta igång fontänen och det på en gång kom ett gäng barn som ville liksom röra sig i fontänen och frågade sina föräldrar om de fick liksom blöta ner sig och vissa frågade inte, de gjorde det ändå. Ja, det var nog det roligaste ögonblicket tror jag i det här projektet. Ett annat väldigt märkligt ögonblick det var när jag såg en sida på nyheterna i det var i Dagens Nyheter när det var en bild från den här platsen som inte alls handlade om konst utan det hade hänt något i Österåker. Så att det var det liksom massa ljus och blommor och det hade samlats massa människor. Ja, det var en väldigt märklig känsla. Både obehagligt men också
det kändes lite fint på något sätt att den här platsen även funkade. Ja, den funkade för helt olika typer av situationer.